Nu ska jag gå igenom kapitel 2.3, tillämpning av tangens, den andra delen av kapitlet. Idag så använder man trigonometri jättemycket. Det används till att mäta olika avstånd, det vill säga mellan oss och olika stjärnor. Man använder det i satellitnavigationssystem, inom musikteori, optik, biologi, statistik, kemi. Man använder det inom kryptologi, seismologi, inom oceanografi, lantmäteri och så vidare. Så som du ser så är det jättemånga olika användningsområden. Och jag ska visa ett exempel åt dig som har kanske lite med lantmäteri att göra. Det vill säga du står 120 meter ifrån ett berg och tittar på bergstoppen under en 30 graders vinkel. Hur högt är det här berget? De enda saker du vet är alltså att du står 120 meter ifrån det här berget och du tittar på bergstoppen från en 30 graders vinkel. Alltid om du stöter på textuppgifter utan bild så börjar alltid med att rita en bild. Det underlättar. Så här har jag alltså ritat en liten bild som skulle kunna motsvara det här. Alltså 120 meter ifrån berget står jag och vinkeln är 30 grader. Motsvarande saker så använder alltså den här lantmätaren när de mäter höjder och avstånd. Så använder de här liknande system. Först måste jag då beteckna vad det ska räkna ut. Jo, det är x vi ska räkna. Så då sätter jag x till höjden. Och då får jag då. Tangens är ju förhållande mellan motstående sida och närliggande sida. Så tangens för 30 grader är x dividerat med 120 meter. Så här får jag ekvationen. Målet är ju att få x ensamt. Så då ska man börja med att multiplicera båda sidorna med 120 meter. Så att man blir av med nämnaren som finns där, 120 meter. Så bakom väggen gånger 120 meter. Multiplicera båda sidorna med 120. Så får jag 120 meter gånger tangens 30 grader är lika med x. Nu har jag x ensamt. Och då är det att ta fram räknemaskinen och räkna ut att vad är 120 gånger tangens för 30 grader. Kom ihåg att tangens för 30 grader det är ett förhållande, alltså ett tal. Och ett tal gånger en längd en sträcka, så alltså frågan om en sträcka. Så svaret blir alltså i meter. Ungefär 69,282 meter, alltså avrundat till 69 meter.